Hej allihopa, Byggsander här. Just nu befinner jag mig utanför Bjellins showroom på Sibyllegatan 38. Idag är inte vilken dag som helst, utan idag kommer faktiskt golven få träffa familjerna som de ska flytta hem till. Men innan det måste jag ju presentera familjerna. Hej, jag heter Filip och jag är 32 år och nu är vi i min lägenhet i Bromma. Det känns fantastiskt att Bjellins fiskbenspaket har kommit hem till mig. Ja, vi befinner oss i Huddinge utanför vårt nya hem där vi står och väntar på Bjellins härdade trägolv. Tack snälla! Gud vad kul att äntligen vara här. Eller man är hemma hos någon. Ja, där är Filip! Vad kul! Hej! Gud vad roligt! Välkommen till Bjellin. Jag vet aldrig hur man hälsar, men det är jättekul att se dig, äntligen. Detsamma. Verkligen, det var lång tid sedan vi pratade sist. Faktiskt. Men nu är du här. Ja. Det här är Katrin från Bjellin. Hej. Välkommen. Kul att träffas. Katrin Sanette heter jag och arbetar för Bjellin. Och jag hjälper framförallt byggare, inredare och arkitekter att fatta val när det kommer till golv. Det finns ju massa grejer man ska tänka på. När man ska välja golv, Ja. jag skulle säga att om du nu, som du säger att det ska vara ifrån kök till vardagsrum, tycker man ska tänka på att man ska välja ett mattlackat golv. Sen kan man ha olika anledningar till att tycka om ett oljat. Men just om man är i köket och man lagar mycket mat och så spiller man lite olivolja, det äter upp oljan som ligger på golvet. Det bästa med att kunna hjälpa folk att fatta sina val, det är att de blir trygga och lugna. Så just därför skulle jag säga, vi kommer titta på mattlackade golv. Men ska vi titta lite Ja, på vad du har tagit med dig? Så här ser det ut idag. Tidigare så var det en vägg som gick här över. Okej, så ni har rivit ner Ja, hela väggen. den. Ja, Och sen var det en dörröppning här också, så den är Vilken igensatt. skillnad, vad smart. Ja. Bra. Ja. Och här kan man se lite liksom där har planen du med färger. Jag älskar Lagt att vi- in parkering. Ja. Exakt, han är redan klar. Det roligaste hade varit om du hade gjort det här innan du visste att du hade vunnit tävlingen. Ja, det var ju alltså, det kanske jag hade gjort om jag inte hade råkat ut för den här vattenläckan. Ja. Vi fick en vattenläcka i och med att vi skulle ta bort köket, vilket gjorde att vi var tvungna att ta bort all betong i kök och 1 meter ut i vardagsrum. Och det har varit väldigt kämpigt och jag kände det drog ner hela glöden i renoveringen. Oftast tänker man så här, det ska vara klart på en vecka. Som jag har sett mycket tv-program där de har renoverat och gjort renoveringen på en vecka och då tror man själv att men det här kommer vi fixa snabbt. Bjellin ringde mig i våras och hade golv som behövde hitta hem till rätt familj. Genom sociala medier så sökte vi efter den rätta familjen. Vi la till och med upp en kontaktannons i tidningen. Det var hård konkurrens och bland 100 ansökningar hittade vi till slut 2 hem som kändes självklara. Jag fick äran att ringa upp och berätta om de goda nyheterna. Och ni kämpar ju verkligen, jag ser ju, ni är full igång och gör det här just nu. Och därför blir jag faktiskt jätteglad över att kunna berätta att jag tillsammans med golvkedjan och det härdade golvet, trägolvet från Bjellin kommer gärna ut, river ut golvet som ni har nu och ser till att ni får ett nytt golv. Nej men du skämtar? Nej. Vad kul, vad glad jag blir. Gud vad roligt, vad glad jag blir. Alltså hade det inte varit corona, jag funderade faktiskt på att komma och knacka på er dörr och bara säga grattis. Ja, men alltså, när vi kollade igenom filmerna så kändes det så bra. Det känns som att ni är det perfekta hemmet. Och vi ser fram emot att kunna få vara en del av det kommande hemmet där ni liksom skapar nya minnen med familjen. Gud vad roligt, tack verkligen. Gud tack. Nej men det är inget att tacka för. Det är ni som gjorde en ansökan. Vi är bara glada över att få vara en del av den. Gud vad roligt, jag är helt mållös. Jag vet inte hur jag ska kunna tacka dig. För det är en lägenhet på 43 kvadrat. Så tanken var att jag ville att den skulle kännas mer rymlig. Ha den här öppenheten. Hur mycket har du tänkt på den här första bostaden? Det känns som att Ja, du verkligen jättemycket. har... Ja. Alltså, ja, men sen också, jag jobbar mycket med design och med fina saker och då det vill man ta med sig när man är hemma. Att man vill ha det fint och man vill ha... Men för mig är också väldigt viktigt tidlöshet. Även trend är okej, men man vill ändå ha en tidlöshet man ska kunna ha, som är golvet, att jag ska kunna ha det i 20-25 år.
När jag hör hur Filip verkligen har tänkt till kring dels inredningen men också köket och vardagsrummet, då ser man verkligen att han vill att det ska vara något som håller länge och att det ska vara tidlöst men även ha en karaktär. Och jag tror att det är någonting som många väldigt ofta glömmer för att man tänker på det som är trendigt. Men låt oss kolla på golven. Katrin, det här är ju ditt kärnområde så jag step back lite så får du ta över scenen tänkte jag säga. Nu är det dags att träffa andra familjen som golvet ska hem till. Och här har ett brev förändrat hela deras liv. Ja, jag och Oliver, vi var ute och gick en promenad. Så såg vi det här huset och tyckte att det var helt magiskt. Det hade sån potential. Så att vi gick hem, skrev ihop ett personligt brev om oss och vår familj. Och frågade om de hade planer på att sälja eller skulle vilja sälja till oss. Och ni har aldrig gjort så tidigare. Men det här är första gången. Ja. Lyfta upp. Ja. Precis. Det är värt att chansa. Ja. Och sen så fick vi svar från ägaren någon vecka senare och sen så blev det vårt. Och det blev så personligt att köpa huset. För vi fick ju också en historia, vem där som har byggt det, hur det såg ut invändigt. Alltså vi fick alla detaljer på när det var byggt och vem som har bott här och det blev så himla personligt. Och det vill vi ändå bevara fast det är en modern tappning när vi renoverar nu. Och så får ni lägga er egen prägel på det dessutom. Exakt. Det är väldigt många som just nu är intresserade. Det är inte alltid lätt att hålla koll på en renovering, en filminspelning och en 1,5-åring som springer runt och som vill ha extra uppmärksamhet. Därför går vi över och ser hur det har gått hos Filip. Hej! Välkommen! Det var en speciell ringklocka jag hade. Antik. Men Ja, och välkommen till kaoset. ja, men så nu står vi i det som egentligen kommer vara vardagsrummet. Ja, precis. Och vi har ett kök som också ska läggas upp. Men just nu är det ju inte ett hem riktigt än. Absolut. Visionen var ju att göra något nytt av det här men ändå vidbehålla det tidtypiska för huset skulle jag säga. För det har varit viktigt för dig att behålla liksom att husets behålla karaktär. och identitet. Liksom, att man inte tar bort för mycket. Det har varit kämpigt men nu känner jag att nu är vi på rätt väg. Nytt golv. Nytt äntligen. golv, det börjar närma sig även om det kanske inte ser ut så just nu. Precis. Är det något område som du har varit mer nervös inför i samband med renoveringen? Ja, allt skulle jag säga. Eftersom jag är så grön på den här delen med renovering så känns det som att okej, kommer vi klara detta? Vad tror du? Ja, nu känns det bra. Nu kommer vi klara det. Men tidigare steder så kände jag verkligen okej, det här kommer inte gå. Att man gör en bra research på golv. Att man känner vad är viktigt för mig? Vilken känsla vill jag ha på golvet? Vilken färg? Hur ska det ligga? Alltså sådana grejer tycker jag är viktigt. Nu har vi tagit fram lite alternativ då, eller våra bord här visar lite alternativ. Här är extra vitt, ljust, tidlöst, hur vackert som helst. Men lite grann när jag tittar på de färgprover du har med dig så tror jag att vi la upp dem på rätt yta från början. Jag gillar ju att jobba lite grann med kontraster, för din yta kommer att kännas ännu större. Och så den som du sa ovanför, va? Ja, liggande, stående, faner, I don't know. Och lite vägg. Alltså jag vet inte, kan det bli mycket bättre än så här eller? På riktigt. Och så har du hallen här borta. Det var nästan det första golvet som jag såg när jag kom in skulle jag säga. Golv för mig betyder väldigt mycket då det återspeglar liksom hela lägenheten eller hus om man har det. Jag skulle säga golvet är stommen av ens hem, både inredningsmässigt och det är det vi går på. Det ska både vara snyggt, tåligt, det ska klara mycket. Så det är ändå roligt att du ser att det här är mig. Ja. Nu lämnar vi allt det negativa som har hänt i det där hemmet och blickar framåt. Ja. Yay, vad kul! Men då ses vi snart hemma hos dig. Ja, det gör vi. Toppen. Tack. Det har varit väldigt mycket liksom, velande vilket golv jag ska välja. Men till slut blev det ett fiskbenspaket för att det är väldigt tidlöst och sen för att jag vann ett fiskbenspaket. Men jag tänkte redan i banan fiskbenspaket för jag vill ha något som är tidlöst. Och här ser vi ju att golvet kommer läggas. Och det är ju faktiskt så att vi har proffs från golvkedjan som kommer lägga golvet. Det är ju bänken som kommer vara här och få möjligheten att få golvet att komma hem. Ja. Hej, jag heter Benke.
jobbar som golvläggare på Ekenhuset och har jobbat som golvläggare sedan 85 tror jag. Det bästa med att lägga golv, eller byggjobb överhuvudtaget, är att man får se ett resultat. Man gör någonting och man ser att det händer någonting. Det är min åsikt. Det finns många andra jobb som inte har det. Så det är det jag tycker om med golvläggning. Man pratar ju ofta om att när man ska lägga golv i ett nytt rum eller i en ny lägenhet eller bostad, då ska golvet ligga där i 48 timmar för att anpassa sig till rumstemperaturen. Det är alltid bra är det, att man inte tar in ett kallt golv eller ett fuktigt golv i en annan miljö, därför att trägolv rör sig alltid. Precis, det är ju levande Så material. det är precis som du säger, det är för att det ska anpassa sig till rummet, temperatur och fuktighet i rummet. Men en sista fråga då. Hur gärna vill du börja lägga golvet och att jag ska gå härifrån och låta dig arbeta i fred? På en 1-12-skala ungefär 8. Okej, men jag ska släppa dig och så får jag tacka för dina tips. Tack själv. Ja, det ska bli kul att se resultatet sen. Det blir kul. Tack. Vi ses!